pratar med en kund igår i telefon och vi diskuterade att vad ska man riktigt göra eller hur ska man veta vad man ska göra varje dag som företagare? Du kommer till ditt jobb och jag kanske kommer till ditt kontor eller är där hemma. Alla andra har farit till jobb och du ska börja jobba med ditt företag. Så vad ska du göra? Som anställd är det ju ganska enkelt. Det är någon som bestämmer om din arbetsbeskrivning, din arbetsuppgift, dina målsättningar. Eller i alla fall fråga dig, vad är dina mål för de följande kanske 3 månaderna. Men som företagare så är det egentligen ingen som frågar utom du själv. Man hamnar att bestämma sin arbetsbild och arbetsbeskrivning helt och hållet själv. Du bestämmer vad du kommer att göra under denna dag till exempel. Jag tänkte att jag ska presentera ett verktyg som heter One Thing, som då är till hjälp för dig som funderar på vad du ska göra idag för ditt företag. Så One Thing, som är alltså då av en man som heter Jay Papasan, som har skrivit en bok som heter då Choosing the One Thing. Och det handlar alltså om att hur ska du hitta vad du ska göra, det här viktigaste. Och du börjar helt enkelt från att fundera på vad är det som du har för dröm eller bild om framtiden som ska hända någon gång. Du har antagligen funderat, eller ska vi säga en längtan att okej, det skulle vara häftigt om man skulle få ha ett företag till exempel som bringar in passiv inkomst och du skulle kunna resa till olika ställen utan att behöva fundera på att varifrån du kan jobba. Till exempel då att all din verksamhet är online, du kan resa till olika ställen och jobba därifrån. Det kan vara en dröm som du har tänkt att okej, någon gång skulle det uppfyllas. Så du börjar därifrån. Sen kommer du neråt. Om din dröm är en sådan dröm. Så vad behöver ske inom 5 år? Vad är det här en sak som den viktigaste saken för att denna dröm ska uppfyllas någon gång? Och när du har beskrivit den här viktigaste saken, det kan till exempel hända att okej, om vi tar den där drömmen om att vara fri entreprenör, få jobba varifrån som helst med en passiv inkomst. Så kanske det handlar om att okej, du har ett system som fungerar, du har tydligt definierad kundgrupp, du har en omsättning på åtminstone 60 000 euro per år och 80% av det ska vara passiv inkomst som bara rullar på, så 20% kanske kan vara så att du byter timmar mot pengar. Det kan vara en sak, okej, att du har igång ett system som fungerar, en affärsmodell som fungerar, kanske då inom 5 år. Ifall det här ska vara då gjort inom 5 år, så vad behöver du göra inom 1 år? Om vi tar det här exemplet så kan det hända till exempel, du behöver ha börjat komma igång i alla fall, du måste ha en hemsida, eller du måste ha en första produkt ut på nätet som du har börjat på med att göra. Okej, så en produkt ut på nätet, en hemsida. Det kan vara det viktigaste inom 1 år. Ifall det betyder att det är viktigast inom 1 år, så vad betyder det då? Vad är det här viktigaste för denna månad? Det ska ut, jag måste ha en hemsida, en produkt och en kundgrupp inom 1 år, så jag har testat någonting. Så det kan hända att jag börjar med att denna månad så måste jag ha en affärsplan här. Ett exempel. Viktigast är denna vecka ifall affärsplanen ska vara inom en månad färdig. Om inte jag har ett företag så måste jag kanske ringa lokala näringslivsbyrån och boka tid. Viktigast idag. I så fall ifall det ska vara ut inom en vecka så jag måste säkert gå in på nätet och kolla hur bara ett telefonnummer. Kanske redan ringa idag lokala näringslivsbyrån så jag får boka tiden till personen i fråga som kan hjälpa mig starta ett företag. Ja, exempel. Så du börjar uppifrån. Vad är din dröm? Sen
5 år, vad ska ha en sak som ska ha hänt inom 5 år? Och sen när du vet det, vad behöver ske inom 1 år? Vad behöver ske inom denna månad, inom denna vecka? Och vad behöver ske idag? Ifall du väljer att fokusera så har du lättare att veta när du kommer att, vad du behöver göra när du kommer till jobb. Så varje dag vet du att okej, det här är det som du fokuserar på. Det är arbetsuppgifter som leder till det som du vill göra i ditt liv.